Då hälsar jag varmt välkomna till SIS frukostwebinar om framtidens material. En framåtblick inom plast, cellulosa och grafen. Jag heter Nilla Persson. Jag jobbar som kommittéledare här precis. Jag ska försöka hålla i ramarna för detta webbinariet. Det är inte jag som är i fokus. Men vi har tre väldigt kunniga materialexperter med oss. Och de är därtill också ordförande för tre olika tekniska kommittéer som är med oss här idag. Så att det ska bli en spännande liten morgonstund här. Så vi, bara kort om det praktiska. Har kameran avstängd hela webbinariet och mikrofonen på mute. Skriv gärna ditt namn tydligt. Det finns en rename-funktion. Frågor är välkommet i chatten. Var det någon som kom in nu så berättar jag att vi spelar in det här webbinariet också. Att ni vet det. Innan vi går in på materialen och framtiden så ska vi bara kort inviga er som inte känner till standardisering. För er som inte är, som är nybekanta med SIS så är vi en ideell organisation. Och vi är Sveriges representant i Europa inom det som kallas för SEN. Och på ISO som är ganska känt kanske globalt är vi då Sveriges röst eller Sveriges representant. Omkring 5000 svenska experter från olika organisationer deltar i att utveckla och ta fram internationella standarder. Och vi samarbetar med väldigt många länder, 165 länder står det här. Och det är WTO som styr vår verksamhet, deras regler. Standardisering, ja det finns ju mycket saker som ter sig väldigt självklara. Hur kommer det sig att bankkortet passar in i en utländsk bankomat till exempel? Hur kan man veta att det är rätt sorts bensin när man tankar på en bensinstation? Eller de här containerserna som åker runt på lastfartygen över havet. De lastas, man vet hur stora de är, de passar in i fartygen på ett optimerat sätt. De lastas av till en lastbil eller ett tåg och då går det bra att köra iväg dem utan att ta emot under broarna. Och det är bara några få exempel på saker som har standardiserats för att förenkla något till en gemensam lösning. Och det är just det så vi brukar beskriva standardisering. Det är en väl etablerad metod för att ta fram gemensamma lösningar på återkommande problem eller återkommande utmaningar. Och det finns standard om nästan allting. Det här är bara ett litet axplock. Vi kan ju säga här att det finns om ganska inom många olika områden. Det finns betydligt fler. En del standarder används bara av några få experter. En del standarder används av en hel organisation eller i delar av samhället. Inom materialstandardisering som vi ska prata om idag så jobbar vi mycket med standarder som hanterar egenskaper, analys, provningsmetoder, definitioner och klassificeringar. Det här tror jag vi kommer att få höra mycket mer om alldeles strax. Så. Nu tror jag att vi har pratat klart om SIS och standardisering. Även om vi kommer tillbaka på standardisering just lite mer specifikt. Här skulle vi haft en liten applåd om vi hade sett slide. Men vi får tänka oss en liten applåd. Vi är väldigt glada att ha med oss tre tunga, tongivande materialexperter idag. Vi välkomnar Kristin Geidemark Olofsson från IVL. Du är med oss för att du kan mycket om plast. Välkommen. Tack så mycket. Ska vi be Fredrik Aldeus från RISE. Du sitter inne med stor kunskap inom bland annat cellulosa och ska ge oss inblickar i cellulosaområdet. Och så har vi Johan. Ja, och så har vi Johan Ekmeis från Chalmers Industriteknik och SIO Grafen som ska berätta om materialet grafen. Tackar, tackar. Varmt välkomna allihop. Det ska bli spännande att prata lite framåtblickande med er alla. Vi har lagt upp det så att först får ni tre experter berätta en i taget om era material för att lite grann förklara om materialet, ringa in området, kanske även ge exempel på användningsområdet och potential framåt mot 2030. Och efter det så kommer vi prata lite tillsammans kring era ämne och såklart kopplingen till standardisering.
Till publiken så vill jag säga, ställ gärna era frågor i chatten. Under tiden så försöker vi ta dem på slutet eller när det finns, när det blir lämpligt att säga. Det finns en liten funktion när man skriver då, som vanlig chatt. Ja, Kristin, i filmen Mandomsprovet 1967 så får Dustin Hoffman ett råd av en driven affärsman. Och jag tror att det fångar tidens optimism. Den här affärsmannen säger, I just want to say one word, plastics. There's a great future in plastics. Jag tror att säga plast 1967 är väl lite som att säga disco 1977 eller internet 1997. Så Kristin, hur ser vi på plast idag? Finns det fortfarande en great future in plastics? Vi tror ju alla att vi vet vad det är för någonting, men vet vi vad det är för någonting egentligen? Kristin, varsågod. Tack så mycket. Då ska vi se, Josefin, ett klick börjar vi med. Plast är ju ett fantastiskt material, tycker jag. Jag är ju nördig, att jag ska ju tycka det. Det finns överallt. I alla möjliga applikationer, från enkla, möjligtvis onödiga engångsapplikationer till mobiltelefoner, kärnkraftverk, traktorer, you name it. Titta dig omkring, du ser plast överallt, även om du inte är medveten om att det är plast. Vad som ofta glöms bort är att de flesta applikationer antingen inte kan material substitueras alls eller ett utbyte skulle ge en väldigt hög miljöpåverkan. När man jagar plast och säger att plast ska bort. Det blir inte mycket samhälle kvar om vi skulle ta bort allting. Vad som kommer att hända framåt är att plasten kommer att regleras på olika sätt. Och det här är då från 1967 när det var öppnandet av världen. Så kommer den här världen nu att hängnas in, kan man säga. För att det gick lite väl långt kanske. Och man hade inte tänkt klart. Plast är ett billigt material. Vilket egentligen antagligen är själva grunden till varför vi hittar plast överallt. Du kan klicka ett par, tre gånger till. Så, tack. Stopp. Stopp. Ja. Så det som har hänt det är ju att vi har plast på ställen där den ska vara. Och det har renderat är att det måste man göra någonting åt. Det finns inga affärsmässiga incitament eller väldigt få eller kanske inte så starka affärsmässiga incitament för att sköta detta från industrin. Så därför har man i synnerhet i Europa men nu även globalt kommit fram till att det här måste regleras på något sätt. På Europanivå så har vi många cirkulära ekonomiinitiativ, men det finns en speciell strategi bara relaterad till plast. Och den i sin tur genererar behov av standarder. Så vi som jobbar med standardisering inom plast och i synnerhet plaståtervinning, vi har väldigt mycket att göra just nu. Det är också så att plast är ju inte bara ett material utan det finns i alla de här applikationerna som ni ser här. Vilket innebär att vi jobbar inte bara i plastkommittéerna utan vi måste jobba med andra tekniska kommittéer som använder plasterna. Eftersom ska man ha en cirkulär ekonomi måste man jobba ihop allihop. Det vi jobbar jättemycket med just nu är en standardiseringsbegäran som kräver 41 nya standarder som ska vara levererade till augusti 2025. I 12 olika tekniska kommittéer på CEN-nivå. På ISO-nivå jobbar vi med vår huvudstandard ISO 15270 Plastics Recycling and Recovery som revideras nu och tar upp alla de olika teknologierna som vi har kommersiellt tillgängliga här och nu. Vilket är viktigt att standardisera. För det var man än tittar när det gäller plast och cirkulär ekonomi så ser man ett enormt behov av definition. Så vad ska vi då göra här framöver?
Vi ser den lilla dirigenten nere till vänster. Vi måste koordinera alla de här initiativen. Vi ska koordinera i Sverige. Vi ska koordinera i Europa. Vi ska koordinera internationellt. Sen har ett samarbete när det gäller plaståtervinning med ASDMs spegelkommitté, om vi säger så, som också jobbar med plaståtervinning. Koordinering, helst globalt. Det här stora behovet av standarder kräver att vi konsoliderar våra resurser, för vi är inte oändligt många. Och som sagt, det här är inte initierat av industrin. Det är industrins experter som utvecklar standarderna. Så motivering för experterna att delta i arbetet kräver en välorganiserad maskin som funkar bra och jobbar tillsammans framåt. Det vi också ser ett stort behov av är finansiering. Det är många nationella standardiseringsorgan som ska lägga mycket tid på detta. Och finansieringsmodellen på Europanivå är inte riktigt fastställd. Men vi jobbar på det. Två klick till. Tre klick till, Josefin, tror jag. Ja. Konsolidering. Finansiering. Och sist men inte minst, klick. Vi måste kommunicera. För det vi har insett att det har pratat inom våra grupper väldigt, väldigt mycket de senaste 5 åren. För att komma fram till en plan, hur ska vi jobba, hur ska vi etablera våra grupper. Det vi har insett är att vi kommunicerar inte utåt så mycket. Det är ingen som vet vad vi gör. Så vi måste börja prata mycket mer om det nu när maskineriet är igång. Vi har alla standarder startade som projekt. Och vi behöver tala om för omvärlden att nu utvecklar vi de här standarderna. En del är dedikerade redan nu att de ska stödja lagstiftning på Europanivå. Och fler kommer nog i den här standardiseringsbegäran bland annat. Vi ser också att i förhandlingarna som skedde förra veckan på Global Plastic Treaty så nämner man standardisering flera gånger. Och vi måste ta upp det väldigt tidigt och kommunicera att ja, vi hör vad ni säger och vi tar hand om de här behoven på ett bra sätt. Så att de som nu sitter och förhandlar, de har 3 förhandlingstillfällen till, att de vet att vi jobbar på det här. Och det var väl ungefär vad jag tänkte säga om plast. Jag kan prata om plast i timmar, ja, men jag ska Christine. Inte. Jag vet det. Tack, Kristin. Jättebra inkörning på det här. Vi återkommer till standardisering inom plastområdet. Men nu hoppar vi vidare till nästa ruta och närmar oss skogen. Känns det ganska tryggt, tycker jag i alla fall. Skog och trä vet ju, och ved vet ju vad det är för någonting. Men cellulosa känns ju lite diffusare kanske för några av oss. Cellulosa är egentligen det som ligger bakom att träden kan stå upp, om jag förstår det hela rätt. Ett starkt material. Men cellulosa kan ju användas till betydligt mer än att få träden att stå upp. Fredrik, vad vill du berätta om cellulosa och dess potential framåt? Tack. Jag tänkte för att titta framåt, börja med att titta lite bakåt. Om vi hoppar tillbaka till sådär 100 år så fanns det väl framförallt 3 huvudområden för cellulosan. Den som man får när man har kokat trä, eller sågat ner trä, kokat trä och fått ut den i den form som finns upp till vänster där. Det var ju papper och kartong som man använde den till framförallt. Och sen innan man gjorde det så sågade man ju plankor som man kunde bygga saker, till exempel trähus. Så att under 100 år så var det papper, kartong och sågade trävaror som var de stora produkterna från skogsnäringen. Och vad som hände sen för den sista 20 år sedan var ju att det kom någonting, internet som vi inne på, digitalisering. Folk började sluta läsa tidningar. Oj, vad ska vi göra nu? Och det där kröntes ju 2008 av att det kom en finanskris också. Det blev kris i skogsindustrin. Vad ska vi göra nu när vi inte längre kan sälja papper, kartong och sågade trävaror? Det hände massor, det var jättemycket innovationsinsatser. Och ett av våra stora skogsindustriföretag i Sverige startade ett new business development för att få svar på frågan, vad ska vi göra i framtiden nu när vi inte längre kan jobba med det här? Och
Om vi byter till nästa bild då. Då börjar det dyka upp massa nya spännande produkter här. Här är bara några exempel. Uppe till vänster ser vi det är filt gjord av träfiber. Uppe i mitten så ser vi starka trådar av nanocellulosa som man kan göra nya textilmaterial med. Vi ser ett cellulosabaserat skum uppe till höger där. Ner till vänster, passning till Johan, sen det är ett grafenpapper. Och sen ner till höger är ett elastiskt papper. Och nere i mitten ser vi nya typer av formade fiberförpackningar. Det var ju massa annat som dyker upp den här till också. Cellulosabaserad textil, viskoson fick en revival och så vidare. Sen för ett antal år sedan så la faktiskt det där stora skogsindustriföretaget ner sitt new business development. För man hade kommit på vad är det som kommer vara de stora produkterna framåt. Och det var papper, kartong och sågade trävaror. Då ska man komma ihåg att det har ju funnits en global handel under massa decennier. Det är en bulkprodukt och där har ju förstås standardiseringen spelat en viktig roll för att se till att främja en global handel med bulkprodukter, med vilka specifikationer finns det och så vidare. Men om man tänker då, vad kommer cellulosa användas till 2030? Ja, förmodligen så är det ungefär samma som idag. Men med tillägg då att det kommer komma ett antal sådana här nischprodukter med kanske väldigt högt värde där det kommer kräva standardisering. Sen så är det också så att någonting som har dykt upp i mycket det här med, vi pratade om cirkulär ekonomi nyss, återvinningsbarhet, multimaterial, vätskekartong är fortfarande någonting som är aktuellt. Hur gör man en kartongmaterial som man kan ha vätska i utan plast? Ja, och hela det här med återvinningsbarhet, ska man ha återvinningsteknologi som kan hantera multimaterial eller behöver man göra allting i monomaterial? Så det är många sådana frågor som dyker upp också med kopplat till den cirkulära ekonomin och ett annat hållbarhetstänk än tidigare. Och det dyker upp sådana frågor också som grafenpapper. Ja, ett elektriskt ledande papper som man kan göra batterier av eller bygga in elektronik i förpackningar. Jättespännande saker. Hur återvinner man det? Ja, det finns väldigt många sådana utmaningar. Även det där elastiska pappret nere till höger är också så att... Ja, det finns ju en viss mängd plast i det också för att göra det så elastiskt som möjligt. Hur hanterar man det återvinningsmässigt? Så att det är någonting som pratas med mycket nu när det gäller cellulosa. Ska man gå mot monomaterial eller måste man tänka nya återvinningsteknologier? Mm. Ja, jag tror att jag pausar där så kan vi prata mer sen då. Tack Fredrik. Spännande. Mm. Ja, vi pratar mer sen om cellulosa. Ni hänger ju i varandra lite där. Det går från plast till cellulosa till grafen, som du var inne på, Fredrik. Och det har ju skrivits om det här mycket. Supermaterialet som kan förändra världen. Väldigt lätt till att en bomull är starkare än stål. Det finns mycket superlativ här. Väldigt mycket användningsområde. Johan kommer in på det här. Halvledare, paddelrack, fordonsindustri, lim och så vidare. Johan, är det så att vi efter sten, brons och järnåldrarna går in i grafenåldern framöver? Men Johan, det kan du få svar på om du kan. Eller egentligen börja med att prata om vad är grafen för någonting egentligen? Och varför är det ett framtidsmaterial? Ja, men det kanske precis är så. Och även om man fortsätter din introduktion kring plasten där med vart vi var 67, var det det? Det kanske var där vi var med grafen 2017 då. Kanske att då kunde verkligen grafen göra absolut allting. Men nu ser man väl realiteten och börjar titta lite mer vart det verkligen fungerar och vart man kanske inte ska göra lika mycket. Men potentialen är ju enorm. Och det är lite som du sa där, Nilla, med så många olika fantastiska egenskaper. Och jag har skrivit en del här. Sen en viktig sak kring det här också som är en stor del kring det vi arbetar med nu också är att grafen inte bara är ett material utan det är snarare en familj av olika typer av material som är ganska liknande men ändå. Och det beror då på att man kan tillverka dem på olika sätt. Och det här gör också att man får olika material som lämpar sig olika väl för olika tillämpningar. Så att en del passar, kan man göra stora filmer som passar väldigt bra inom elektronik till exempel. Eller också kan man göra små flagor som passar som additiv till exempel i plaster eller egentligen i vilken typ av komposit som helst. Så om du klickar en gång där, Josefin. Så det är de här additiven då, det är där de flesta tillämpningarna har kommit än så länge. Så att, ja, du nämnde väl limmer, det var mycket
sportprodukter och så vidare. Så att jag skulle säga att vi har kommit en ganska lång väg. Vi har haft flera hundra projekt i Sverige. Runt 200 som vi har haft inom Sygrafen. Sen har det varit många som varit utanför det också. Så 200 projekt, 200 organisationer. Upptäckten eller så utav materialet fick ju Nobelpriset här för 13 år sedan någonting är det väl nu. Och då kunde vi inte tillverka speciellt mycket. Medan i nuläget så kan vi tillverka 10 ton bara i Sverige. Så att vi har ju kommit en ganska bra bit. Och internationellt så är väl den faktorn kanske en faktor 1000 större eller något i den stilen. Så att det finns mycket på plats, men framtiden är fortfarande väldigt ljus. Så att om du klickar en gång till. Så om vi ser framåt så kan grafen komma in nästan överallt. Dels kan göra existerande tillämpningar bättre på många olika sätt. Eller också möjliggöra helt nya. Så att vad vi jobbar mycket med nu då är att verkligen skapa ett nytt industriellt styrkeområde för Sverige med grafen. Och bygga upp ett starkt ekosystem här. Och inte bara att, lite som du var inne på också när Nilla, att det har varit ganska hypat, åtminstone framförallt för några år sedan. Men vi gör inte det här bara för att det är kul, även om det är kul. Utan vi vill ju verkligen bidra också till att ha en hållbar omställning helt enkelt. Om du klickar en gång till. Men vad som är viktigt här också då är att det är inte bara liksom ett magiskt pulver som man bara kan sprinkla på någonstans. Så att allting blir helt fantastiskt. Utan det finns ju en del utmaningar. Och grafen är det första utav ett sånt där tvådimensionellt material. Och det kommer en hel uppsjö fler sådana som det arbetas på mer och mer. Men då för att vi verkligen ska få ordning på alla de här och för att då grafen eller 2D-material ska bli som ett material som alla andra fast bättre så behöver vi ju standarder. Och det är där vi är nu. Det var ungefär så jag tänkte starta diskussionen kring det här. Tack Johan. Fint att se is och lilla tingeling där på samma bild tycker jag. Att, det är inte så ofta vi ser det, men det var härligt. Det var bra. Tack så mycket. Tack alla tre. Nu har vi fått lite inblick i era olika områden. Ni har ju varit inne på det allihopa och vi är ju samlade här inom ramarna för SIS. Så det känns ju ganska naturligt att fråga vad fokus i nuläget inom standardiseringen är. Ni har ju alla varit inne på det. Om man ska välja ut en eller två grejer som man verkligen jobbar med idag. Är det i Sverige eller är det internationellt? Johan, om du börjar. Vad är på gång? Till att börja med där så kan jag väl säga att allting är internationellt. Det är ett så pass nytt område också så att vi behöver verkligen jobba tillsammans allihop för att verkligen få till det här på riktigt. Sen så skulle jag säga också igen då, nytt material så att fokuset ligger ju på vokabulär så att vi verkligen menar samma sak när vi säger samma saker och karaktärisering just så att vi kan se vad har vi verkligen för material. Så att det där fokuset är nu, sen ser vi att vi behöver ta steg mer mot att kunna integrera till exempel tillsammans med nonsellulosa eller för att kunna lägga in i plaster. Vad finns det då? Behöver vi förändra några existerande standarder som finns? Hur kan vi hjälpa till verkligen så att den här integrationen går smidigare? Och i Sverige, alltså du nämnde internationellt där det händer. Är Sverige aktiva här eller sitter vi och tittar lite på vad som kommer? Eller? Det är det absolut. Så att jag skulle säga senaste, oj nu vet jag inte vad det kan vara, senaste 5 åren eller någonting kanske så har vi blivit mer och mer aktiva. Så att ja. Vi är ett gäng som diskuterar bra och jobbar bra i Sverige och jag skulle säga att vi gör mer och mer på ISO-nivå också. Där det tidigare har varit ett fåtal länder som har tyckt och bestämt mycket så har vi väl tagit mer och mer plats och det tror jag är bra både för oss och det verkar vara väldigt uppskattat även från på internationellt håll så att det känns jättebra. Fredrik, är det liknande för cellulosa med vokabulär och karaktärisering och är det också andra standarder man fokuserar på och är det också internationellt arbete för er? Till att börja med så är det väldigt internationellt, det är väldigt lite som vi gör på lokal nationell nivå utan det mesta sker internationellt. När det gäller nomenklaturen så finns det ju väldigt väl etablerat för de befintliga produkterna men man ska säga, av det där med nya material som man var väldigt inne för 10-20 år sedan så är det framförallt två saker och det är nanocellulosa som är en
väldigt fin fredelselosa som är oerhört stark, och lignin, alltså det i träet som inte är cellulosa. Det är ju det som är så att säga limmet i träet, som man normalt sett tar ur och förbränner och använder som energikälla i massabruket, men som man kan isolera och göra massa nya spännande material av. Där har det varit en del begreppsförvirring, vad är vad och hur man karaktäriserar och sånt. Där finns det både karaktärisering och nomenklatur finns det mycket på. Då får du förklara, tror jag, karaktärisering och nomenklatur. Mäta olika typer av egenskaper hos det, kemiska egenskaper, fysikaliska egenskaper. Ja. Man gör olika typer av skummer, filmer, trådar. Under vilka betingelser ska de testas för att man ska kunna få ut någonting relevant ur dem. Så det är mycket mätmetoder som man utvecklar där då, helt enkelt. Behöver man standarder för att veta att man mäter samma sak överallt och pratar samma språk? Om jag ska förenkla det väldigt. Ja, om man ska kunna byta information med varandra. Om man vill isolera ett lignin som har viss längd på sina molekyler, så behöver man ju kunna mäta det på samma sätt. Ja. Så att det är både för forskning, men sen även när man närmar sig innovation, produktutveckling, att man faktiskt, om man säger att det här har de här egenskaperna, så får alla samma egenskaper. Då förstår man vad den andra ska köpa då. Sen av de här befintliga materialen, så är det mycket förpackningsmaterial och formade kartongmaterial med barriärer och sånt, där det pågår väldigt mycket forskning där. Hur ökar man cirkulariteten hos förpackningsmaterial och förpackningar? Det är en jättefråga. Och det kommer in en del standardiseringsfrågor där också. Ja. Det känns som att vi närmar oss Kristin. Det dyker upp många frågor här, Kristin. Plast har ju standardiserats länge. Du var inne på det här. Ni har jättemycket att göra på EU-nivå, låter det som. Kanske även på internationell ISO-nivå. Fredrik och du jobbar lite med, Fredrik pratar om barriärer i förpackningar som tidigare varit plast. Ja, det är lite mixmax här, men bara kort, vad håller ni på, om det ens går, vad är kärnan i plaststandardiseringen i nuläget, och är det internationellt ni jobbar också? Vi jobbar överallt, skulle jag säga. Men vi kan ju börja med den frågan som både Fredrik och Johan har tagit upp med vokabulär. Då har ju faktiskt i Sverige lett framtagandet av en vokabulärstandard på EU-nivå. Europa-nivå. EN 17615 för plast och environmental aspects. Och Kristin, får jag bara fråga, när du säger ledarbete på Sverige, bestämmer allting då eller? Nej. Det får man aldrig i standardisering. Det är alltid att vi ska vara överens. Och det var en lång historia. Den publicerades 2022, tror jag. Nej, 2021. Och vi höll på och hade, jag vet inte hur många möten vi hade, 24 i den arbetsgruppen som jobbade fram den här. Men det är den enda standarden som finns. Det vi gör nu, det är att försöka koordinera omkringliggande områden, för det är ju faktiskt så att både Fredrik och jag och Johan egentligen jobbar med polymerer. Och alla andra polymermaterial kanske inte riktigt, de är inte framme på det sättet, jag säger inte cellulosa nu, men textil till exempel och gummi. Så vi försöker dela med oss av våra erfarenheter och försöker se till om det går att vi inte skapar motsägelsefulla definitioner. Mm. Det vi försöker göra med vokabulärstandarden nu, det är att få upp den på ISO-nivå. Det är mycket mer komplicerat och där kommer man revidera den stora vokabulärstandarden på plast generellt. Det är inte bara environmental aspect. Så det kommer att ta ett par år, minst. Så ni har varit överens på Europanivå och nu tar ni upp det på den globala ISO-nivån. Alltså hela världen ska ta del av den här vokabulären. Vi ser att man använder den globalt även om det är en standard. Eftersom det är den enda som finns. Yeah. För att komma vidare då i vårt arbete för att få plasten mer cirkulär, så fokus är tyvärr inte återanvändning av plast generellt, om vi säger så. Eller reparerbarhet eller så. Utan det är återvinning. Och vi är ju inte mer
folk än vad vi är, så vi jobbar extremt hårt med det. Mm. Men vi gör det på en global nivå också. Så det vi har gjort är att den europeiska arbetsgruppen, jag är ordförande för både den europeiska arbetsgruppen för plaståtervinning och den internationella. De två grupperna har jobbat ihop i flera år. Och det är lite okonventionellt, så att vi fördelar resurserna. Så är det standarder som behöver finnas på global nivå för att aktörerna är globala, så tar vi det i ISO-gruppen. Är det någonting som behöver vara närmare de aktuella situationerna, insamling av plastavfall och kategorisering av plastavfall och så, så tar vi det på Europanivå. Det är möjligt att vi går in i Vienna Agreement för en del av de standarderna vi tar fram i Europa. Men det tar vi inte nu. Utan vi får hålla lite sådär balans på var ni ska lägga saker och så. Det är därför vi jobbar med teknologierna på internationell nivå. För att det är ju mycket diskussion om kemisk återvinning. Och där har vi också en spillover på andra material. Cellulosa, textil, gummi. Och där vi måste liksom jobba tillsammans. Vi har spårbarhet som vi måste titta på. Jag ser Karin är med idag. Som har mycket med teknologierna att göra. Och det är typiskt plast, skulle jag säga. Att så fort vi börjar dra i en tråd. Det är som att få maskor i strumporna. Nej, men alltså, du får en kedjeffekt hela tiden. Så det är vårt stora problem. För systemet är inte byggt för det. Det har koll på alla grejer som händer. Det är därför du behöver klona dig, Kristen, ibland. Men jag har världens bästa team på SIS. Vad härligt. Om man bara så här, det här är en lite stor fråga. Men om ni försöker svara kort på den här. Om vi går in i framtidsmaskinen. Vi hade ju här framtidens material, en framåtblick och så vidare. Vi förflyttar oss fram till, vi åker in i framtidsmaskinen, förflyttar oss till 2030, 2035 om ni så vill. I den bästa av världen. Hur har ert material tagit uttryck i samhället? Eller på vilket sätt finns det i samhället? Eller hjälper samhället? Kan man svara kort på den frågan, Fredrik? Jättesvårt. Just den här frågan om cellulosa och hur ska skogen användas är ju jättesvår. Det är viktigt att hitta en balans mellan att använda skogen som kolsänka och att kunna använda cellulosa och det andra som man får ut ur skogen på ett ansvarsfullt sätt. Mm. Och det finns ju också en aspekt med, det finns rekreationsvärden och sånt. Så att det är det här, hur använder man skogens alla värden på ett så optimalt sätt som möjligt är väl den stora frågan där. Hur kan man fokusen då kan man säga titta på framåt egentligen? Ja, hur kan man bruka skogen på ett ansvarsfullt sätt, bevara biologisk mångfald samtidigt som man kan få ut förnyelsebar råvara? Men materialet cellulosa, ser du att det kommer växa och kunna användas på många platser, ställen, produkter? Ja, utmaningen där är att om man använder cellulosan som den är så fungerar den väldigt bra i ett kretslopp. Men om man vill ha nya egenskaper på cellulosan så behöver man kemiskt modifiera den och då påverkar det nedbrytbarhet, återvinningsbarhet och så vidare. Ja. Så det är väl att hitta en balans där som jag tror är den stora utmaningen. Då kommer ni kanske också Fredrik behöva standarder inom återvinning eller ni har det redan just med här med, som du var inne på med återvinning och cirkularitet. Johan, hur ser det ut 2030? Har grafen, har vi kommit in då i, om man bara kort så skulle jag väl säga att det kan mycket väl vara att i en del produkter så ser vi och vet att här är det grafen och det gör att någon egenskap blir jättebra och så vidare, men förmodligen kanske ännu mer och kanske förhoppningsvis ännu mer så kommer det väl vara att det finns en massa jättehäftiga produkter och så, men du har ingen aning om att det är grafen i dem. Alltså du som konsument vet inte om det. För att i slutändan spelar det ju ingen roll, även om vi nu och kanske ännu mer för några år sedan tänkte att så fort det är grafen så är det coolt, det är bra. Men i slutändan spelar det ingen roll, utan man vill ha en produkt som funkar och som är bra. Mm. Så att jag tror att det är väl mer där vi kommer vara, att det kommer finnas på ställen, men det är inte nödvändigtvis så att du som konsument känner till det. Mm. Kommer finnas plast också, Kristin. Vad blir det bara, en kort svar på det, Kristin, blir det bara återvunnen plast år 2030 eller hur? Nej, det tror jag inte. Jag,
Däremot det man kommer att ha 2030-2035, det är att man kommer att ha väldigt mycket mer koll på sin plast. Både vad den innehåller, var den kommer ifrån, var den används. Återanvändningsbara produkter har man koll på. För någon gång måste de återvinnas, så då har man koll på det. Man har mycket, mycket mer koll. Man har standarder som reglerar det och man mäter flödena från de olika sektorerna. Så förpackningsavfall som går in i bilar, det har, man vet om volymerna. För det här är siffror som inte har funnits innan. Så man kommer ha mycket mer kontroll på plasten och förhoppningsvis så har man eliminerat mycket av nedskräpningsproblemet. Mm. I alla fall att man inte genererar mer nedskräpning. Sen det befintliga företag att jobba med. Men ja. Man har i alla fall utrymme att göra det. Jag tänker, ni har ju varit inne och knådat i varandras område lite grann. Fredrik pratar om grafen och Kristin pratar om polymerer och att allt är polymerer och så vidare. Finns det, ni sitter ju här som tre representanter från tre olika områden, tre olika tekniska kommittéer som vi har precis. Ni är till och med ordförande för de här kommittéerna. Och där i de här kommittéerna diskuterar vi ju standardförslag om det är på internationell nivå. Där sitter experter med i de här kommittéerna. Skulle ni kunna samverka? Som jag ser det idag så jobbar grafengruppen med sitt lite grann. Massa papper och cellulosa jobbar med sitt och plast med sitt. Även om Kristin är ute väldigt mycket i väldigt mycket område. Hur ser ni på det, Fredrik? Samverkan? Det borde såklart kunna vara mer, men det är en resursfråga också. Det är rätt svårt att hinna med. Men det finns ju en del. Inom cellulosa till exempel så har vi ju koppling till nanomaterial i största allmänhet. Nanocellulosa, frågar de som håller på med nanomaterial, så är nanocellulosa ett nanomaterial. Frågar oss så är nanocellulosa ett cellulosamaterial. Och det finns väl en massa sådana nu när det kommer nya material, gränsfall som man behöver samverka om. Pratar det är man om, resursfrågor, tar tid, men ni får inte ta hand om era egna områden för mycket, låter det som. Vad säger du, Johan? Jag skulle säga att det är på två olika nivåer. Dels så för nya material, både som nanocellulosan här och som grafen, att komma in som att bli ett additiv till exempel i plaster. Så på sikt så måste vi samarbeta. Och det är inte bara inom plastkommittén, utan det är ju alla de här, jag nämnde textilier förut och så vidare, alltså inom alla olika områden. Men kanske även också mer för oss lite yngre, nyare områden, grupper, att titta mer på de mer etablerade och se, samarbeta mer hur vi kan arbeta. Det tror jag skulle kunna vara fördelaktigt också, helt klart. Vad säger du, Kristin, om man kort, orkar du samarbeta med ännu fler kommittéer? Vi måste. Och det gör vi. Där tycker jag att SIS har gjort ett fantastiskt arbete också. TK156 Plast har fyra arbetsgrupper. En som heter miljöaspekter, helt självklart. En som heter plast, som är testmetoder och sånt. Konventionella grupper. Men sen har vi plaströr och plaströrsystem som normalt sett speglas av i andra tekniska kommittéer, i andra nationella standardiseringsorgan. Vi har två gemensamma arbetsgrupper, en med förpackningar som handlar om plastförpackningar som har fått ett väldigt stort intresse, och en som handlar om kemisk återvinning som speglar en TC på ISO-nivå som heter chemistry, som har kommit på att de tycker man ska standardisera kemisk återvinning. Så ni är väl rustade framåt, låter det som, för att samarbeta redan idag, men att ni också kan samarbeta ännu mer. Ja, och vi försöker inspirera våra nordiska grannar i alla fall att göra likadant. Så i Danmark har de också en plastförpackningsgrupp. Frågor här i chatten. Vi kommer nog inte hinna med alla, men då ser vi till att återkoppla till er som har frågat. Det finns en fråga här.
Kommer materialstandarder att behövas framöver? Det känns ju som att ni kommer kunna prata en timme till här. Men Johan var inne på att man kanske inte bryr sig så mycket om att det är grafen. Är det någon av er som vill ta, kanske inte alla hinner svara, men ska vi ge den till Johan? Kommer vi behöva materialstandarder eller kommer man jobba på något annat vis? Jag tror att det beror på lite vad vi menar. Vi har haft uppe det diskussion tidigare om att ha liksom olika typer av klassificering av olika typer av grafen här då. Och där är det, tror jag att det är väldigt, man får vara försiktig med vad man vill och på vad man menar. För att kunna kategorisera och att visa att den här typen är bra för det här eller någonting till exempel skulle kunna vara bra. Men det kan bli svårt att ha någonting som är, det här är grade A, det här är grade B. För att det blir så pass olika mot olika tillämpningsområden. Så att jag tror det beror lite på vad vi menar med den typen av standarder. Låter som svaret är ja, det kommer att behövas materialstandarder framöver också, eller? Tolkar jag fel här? Kanske, det beror på precis vad vi menar. Ja, det beror på vad man menar. Det behövs lite tydligare. Tiden rinner på, men jag tänker, vad säger ni? Ni är ju redan frälsta när det gäller standard och standardisering. Ni är väldigt engagerade. Jag anar att ni tycker det vore värdefullt om fler är med i den utvecklingen. Vad säger ni om man lyssnar idag och är intresserad av att vara med? Vad tycker ni man ska göra då, Fredrik? En sak som vi har hos oss, vi är ganska bra med medlemmar, men det är väldigt mycket just nu producent. Egentligen ja, råvaruproducenter eller papperkartongproducenter plus en del instrumenttillverkare. Det som vore intressant var att titta lite längre i värdekedjan. Kan man få med lite fler sådana som faktiskt använder den här typen av produkter också så att de kan vara med och påverka standardiseringsutvecklingen. Det skulle jag vilja se. Men det har varit lite svårt att sälja in än så länge. Jag håller helt med kan jag säga från vår sida. Fast att vi gärna är med generellt. Alla håller med att det är inte alltid så lätt att sälja in, men man kan väl välkomna alla som är intresserade att ha kontakt med er eller med oss precis, så kan vi prata vidare om det här. Tiden rinner mot sitt slut. Det finns kanske några frågor i chatten, då får vi återkoppla dig på mejlen. Ska vi se, vad trevligt att börja måndagsveckan så här, jätteroligt. Stort tack för att alla var med och lyssnade. Ett stort tack till Kristin, till Fredrik och till Johan för att ni var med och berättade för oss lite om material. Det finns ju mycket mer att säga om det här. Och det är bara att här har vi era kommittéer som det heter här. Plast, massa papper och nanoteknik. Hör av er. Ni kan höra av till mig eller till info@sis eller så går man in på SIS hemsida. Men med det så vill jag säga jättestort tack för alla som lyssnade. Tack till er experter en gång och ha en fortsatt skön dag. Tack så mycket till dig också, Nilla. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Hej då.